Då hälsar jag alla välkomna och framförallt hälsar jag samtalets huvudperson välkommen, Olle Andersson. Tack. Du är anställd som antikvarie, specialiserad på järnålder och som museitekniker sedan 2012 kom vi fram till på Historiska museet vid Lunds universitet. Och det är ett museum som är ett systermuseum till Historiska museet i Stockholm och som faktiskt har lika stora samlingar och när vi jämförde lika många ärenden över året faktiskt man hanterar, men med en tiondel så stor personal. Så det är en humla som inte förstår att den inte kan flyga. Och det var där vi lärde känna varandra, Olle och jag, när vi jobbade där båda två. Och vi kommer att senare samtidigt komma tillbaka till det samarbetet. Men Olle, du är inte bara antikvarie och tekniker. Du är också smed, har arbetat som slöjdlärare och dessutom skapar du och ställer ut egen konst. Låt oss ta det hela kronologiskt med alla dessa kompetenser. Hur började det? Jag blev tvungen att skriva ut ett gammalt CV för att hålla ordning på varandra. Och kom fram till att, lite chockerande att jag började jobba redan 1978, vilket jag inte har lyckats förtränga lite grann. Men det är att saker och ting går ibland, det blir liksom någon sorts man kommer tillbaka till där man var. För att jag ser det allra första jag gjorde, mitt första riktiga jobb, det var någon som heter tandteknikerbiträde. Och då står man och gör formar och slabbar med gips varje dag i 4 år i det här fallet. Och det är vad jag har gjort ganska mycket på jobbet emellanåt också. Så det går liksom ont sådär. Men sen, jag har ju en vanlig normal arkeologutbildning också. Men sen började jag väldigt tidigt med experimentell arkeologi. Det här med rekonstruera och hålla på. Och jag började ju långt innan det här så började jag faktiskt med en liten smedja hemma på gården på Bundlandet. Så det finns en sån här tråd i det hela. Men du har ju det du gör är ju kombinerar teori och praktik väldigt mycket. Ja. Och det har du gjort inom arkeologin, men du har också tack vare de här praktiska förmågan hamnat i teknikertjänst också och gör väldigt mycket praktiskt på museet. Kan du beskriva dina arbetsuppgifter? Vad jobbar du med på dagarna? Hur blandat är det? Det är extremt blandat faktiskt är det. Det är något som du säger, jag är alltså antikvarie också. Det är en mer, ska man säga, mer formell tjänst. Man ska gängse arbetsuppgifter på ett museum. Men sen är det ju då, det kan man ju rena rama grovarbetet också. Och det är att såga och spika och måla och limma och sådana saker. Bygga utställningar från grunden och allting däremellan. Jag kan med viss stolthet säga att ibland det har förekommit att jag först har skrivit en text och sen har skrivit upp den också. Så att det är så pass blandat är det. Och dessutom så förutom då det här utställningsproduktionen och rekonstruktioner och kopieskapande så jobbar du också med modeller. Från början är det ju bara det är en fascination jag tror jag har sen barn. Och jag tror de flesta gillar när de tittar på modeller på museer. Det är väldigt givande. Men nu, de sista åren när det har kommit det här med möjligheten till 3D-skapande och printande och sånt, så har ju den världen öppnat sig inte alls fantastiskt. Nu för tiden så
folk som håller på med modeller. Jag tänker typ sådana här järnvägsfantaster, de har ju haft 3D-printrar hemma i köket nu i minst 5 år och någonting sådär. Och vi har ju nu på museet också en sån som har verkligen fått gå väldigt mycket. Vi har förstorat saker och förminskat saker och gjort taktiler som är en av mina käpphästar i det pedagogiska. Att kunna tillverka något som till det yttre liknar ett arkeologiskt föremål som man faktiskt kan handskas med utan att behöva tänka så mycket på hållfasthet och sånt. Sådana saker är väldigt roliga. Jag kommer ihåg, vi gjorde en modell till den här Kronosutställningen om medeltida borgar och dess invånare. Mm. Och då hade vi en diskussion om hur vi du gjorde borgmodellen, och så var det ju en slags bild av en sammanblandning av olika hustyper, och det var borgen, inte en fysisk konstruktion. Och vi diskuterade det här med färgsättningen, kommer du ihåg det? Mm. Och vi bestämde oss för att inte färgsätta till slut. Ja, för vad vi än valde för färg så valde vi ett material. Mm, precis. Vi kom också fram, vi gjorde ju alltihopa i en sorts gipsblandning som kom fram till, som jag tycker är en snillbist. Ja, det är vinter. Vi slipper hemska gräset och träden och allt sånt som alltid sabbar en modell. De går bara inte, utan det var vinter. Det var is på vattnet, så vi slapp det också. Så att... Finns det någonting som du inte gör? En samhällsfråga, nej. Jag tror jag vet en svag punkt, men jag är inte riktigt säker, för du kan ju ha lärt dig det med. Jag tänkte på det här med elektronik och koppla sladdar och så där. Gör du det? Ja, det händer. Jag har faktiskt satt lite ljus och meckat lite om vår 3D-skrivare och sånt där. Så det börjar krypa in lite grann. Det är så. Men det är begränsat vad man får lov att göra. Jag skyller på det. Ja. Så. Ja. Och det har vi också i lokalerna i Lund, att det här med brandsäkerhet och det finns föremål och så. Jag kommer ihåg när du handsågade med fogsvans en hel inredning till en utställning. Ja, det har med arbetsmiljö att göra också. Sånt där. Ganska ofta är det att handverktyg, de skitar ner mindre om inte annat. Det vet alla när man bygger om utställningar och när man tar in hantverkare och sånt. Det tror jag alla som museer har varit med om, att de som är vanliga med en vanlig byggarbetsplats är lite svåra att ha i museimiljö, om man säger så. Utan det är lite speciellt, så är det ju. Vi var inne på det här med pedagogisk käpphäst också. Du har ju dessutom deltagit i det pedagogiska programmet i pedagogiska verkstaden. Och där har du ju nytta av ditt slöjdlärarerfarenhet, tänker jag. Mm. Jag har ju, vi pratade om det kronologiska utbildningar och sånt där. Det är att jag har faktiskt läst pedagogik på högskolan också. Så pass. Ja. Det är ju något jag har gjort väldigt mycket. Det här när jag har sysslat med experimentell arkeologi är ju till väldigt stor del en pedagogisk och publikdragande del. Jag har byggt tillsammans med andra naturligtvis ganska stora anläggningar, framförallt vikingatid, som var väldigt, väldigt populär på 80-90-talet. Och där ingick det ju hela tiden i ett samspel med publika verksamheter. Så det har man ju med sig hela tiden också. Förutom det att jag var lärare i 4 år också. Alltså i vanliga svenska grundskolan. Och när vi pratar här, du säger att du gör det i samarbete. Om vi ska komma in på samarbete, så arbetade vi ju ihop på Historiska museet. Jag som utställningsproducent och konservator och du som antikvarie och tekniker då. Och ofta gjorde vi formgivningen tillsammans. Mm. Vi tittade på
Jag var väl lite inne på det där med färgen. Jag brukar göra ett färgschema för utställningen och ha det satt. Men sen diskuterade vi form och funktion. Och ofta gav jag dig en lapp med några mått, inte ens en skiss. Och fick tillbaka någonting som absolut stämde överens med mina intentioner. Kommer du ihåg hur vi jobbade ihop? Nej, det är inte rakt av, för det är ett ganska naturligt, skulle säga, lite flyt i det hela. När man, om man kan jobba nära varandra och komma i, så man vet vad man pratar om tillsammans. Det är inte alltid helt självklart faktiskt. Det har man ju också varit med om på utställningen, att man pratar förbi varandra. Att det inte riktigt funkar också. om man är... Man får nästan vara i lokalen när man gör så som vi gjorde. Ja. Det kan fungera sämre med distansarbete, så att säga. Och vi har ju jobbat ihop med montrar, och jag vet att du sen jag slutade så var du både producent och formgivare till en utställning tillsammans med Lovisa som vi har med här, som var konservator. Så att ni måste ju ha jobbat också nära varandra. Ja, just den vår Sösdala-utställning som fortfarande står kvar, det har blivit, det är ju det här med tillfälliga utställningar är ju sällan så tillfälliga som de är tänkta. Det är också en erfarenhet från museivärlden. Vissa utställningar börjar en ändå och slutar en annan. Det har vi varit med om flera gånger, att man har en idé. I just den utställningen så var det handlade först om en nollbudgetutställning av överblivet material som skulle bli bara en liten del av en annan existerande utställning. Och sen så, jag vet inte riktigt hur det gick till, men det tog lite fart och fler människor blev inblandade och man kom fram till att man skulle nu kunna söka lite pengar ändå. Så till slut så blev det en förhållandevis stor utställning, om än ganska enkel och billig fortfarande. Men och framförallt blev det en väldigt, väldigt bra, dels ett stort vetenskapligt verk, dels en mer populär vetenskaplig bok som har sålt väldigt bra, som är baserad på utställningen. Så det var en, det var någon sån här märkligt framväxande sak där som jag inte ska ta åt mig äran av på det sättet. Jag började bara med att jag ville få ihop ett par montrar. Det var det jag började med. Och på sätt och vis så samarbetar du ju förutom med både interna och externa kollegor. Så vet jag att du har ett samarbete med en kollega på ett systermuseum i Lund. Ja. Johan. Han är mitt, en av mina äldsta vänner. Det är ju lite grann så en, nej, det är ingen slump att man känner och umgås med människor i branschen. Men vi träffade varandra redan som studenter. Vi hade inte närheten av den här jobben när vi först träffades. Men det är en kollega som är ungefär mitt opposite number, fast han har lite större arbetsuppgifter än vad jag har. Och han har just den här elektroniska kompetensen som jag saknar. Han är väldigt glad för att bygga ihop en jättegammal mobiltelefon med en projektor och sådana saker. Det går jättebra där, just när det är konstinstallationer. Och där har vi, då hjälper man, när jag på senare tid hjälpt till lite grann med 3D-printning och sånt åt dem. Och det pågår den typen av lite utveckling också mellan det, delvis och delvis faktiskt på ett ganska personligt plan kan man säga. Men det är väldigt nyttigt och det ska vi göra mer av. Mm. På sätt och vis så samarbetar du ju också med dig själv genom dina olika roller. Och kan du säga något om för- och nackdelar med att ha flera kompetenser samlade i samma person? Ja, det, alltså fördelar är att det är ju ganska snabbt från teori till praktik och sådär. Men det är en ganska rejäl nackdel att man
inte bara samarbetar utan även konkurrerar med sig själv. Det blir både i tidsmässigt och ibland i intresse och energi och sånt där. Det kan vara lite vingligt att man kanske gör det som är roligare istället för det som man skulle gjort precis den kvarten kanske. Sånt händer. När vi pratar inför det så pratar vi också det här att när kompetensen ligger samlad i en person så är det inte så uppenbart för dem runt omkring hur mycket arbete som faktiskt försiggår av kompromisser och ställningstagande och så mellan olika önskemål och behov runt både arbetsmiljö, bevarande, formgivning, föremål, allt. Det är ju så många kompetenser, och när det är en person som har det så syns det inte de beslut man tar. Nej, det kan bli kanske för informellt ibland. Alltså det sker ju in i huvudet om man säger så. Så därför menar jag att det kan finnas vissa känslomässiga drag som går in där och så att man tycker att det där var trist. Nu gör vi någon mer spännande grej istället inom det här området. Så att, visst kan det vara så. Och vi var ju inne lite, även om det är en helt annan diskussion, men också att få betalt för alla dina utbildningar. Har du lön efter utbildning? Ja, man kunde ju haft ibland, och det tror jag väldigt många i museivärlden kan känna igen sig, att man kunde ju haft en lön för varje sån här specialistkompetens man hade. Det har inte varit så himla dumt. Jag är ju... vet ju med mig att jag är absolut inte den enda med dubbla och tredubbla utbildningar och bakgrund och sånt där, utan det är ju ganska vanligt i vår bransch att man har det, man kommer från olika håll. Och som sagt, även om det kanske hade varit tråkigt i längden, så just det här, tänk om man fick betalt för att bara sitta och köra 3D eller bara göra hantverk eller sånt där som det finns människor, har jag hört, som gör. Du nämnde också om en 3D-modell som du hade gjort för framtagande av arkeologiskt föremål i preparat. Kan du berätta om det? Det lät så spännande. Ja, just det. Det är något som har varit på gång länge, just med att man får bättre och bättre röntgenteknik. Jag vet inte om du kommer ihåg i Halle. Mm. Man gjort så redan för ganska många år sedan med ett bronsåldersfynd i preparat som, så vitt jag vet, finns det fortfarande kvar i preparaten. Man har använt en väldigt stark industri CT-röntgen, alltså en datorstyrd röntgen. Och sen projicerar man den här saken. Och det som vi har gjort nu, det är att en motsvarande väldigt stark röntgen har röntgat en svärdsknapp, en silverinlagd svärdsknapp som hittats i Skåne nu ganska nyligen. Och dels har du då gett konservatorerna en bild av vad som händer inne i den här rostiga jordklump. Ni vet som det blir med järn, det blir en väldigt massa oxider runt om det hela, så man har ju väldigt svårt att se vad det är. Men det gick faktiskt att ur den här informationen plocka ut en 3D-modell från den här röntgen som med lite rensning och sånt gick att printa. Så jag har printat ut den i plast i skala 1:1, så att den kan man hålla i handen nu, fast den själva svärdsknappen fortfarande är inne i sin oxidhölje. Och det är sånt, det är rätt så häftigt faktiskt. Det är något liknande på gång också, till exempel med en påse pengar från gripshunden har man gjort motsvarande sak. Alltså gripshunden här, skeppet i Karlskrona skärgård. Som vår myntexpert är väldigt nyfiken på om vi kan göra något liknande med den. Vi får se, men det är sådana saker är fascinerande. För det är ibland konserveringsuppgifter och saker som kanske inte helt enkelt går att plocka ut. Det skulle vara totalt förstörande att göra det. Och då har man de här möjligheterna. Och där har vi... det kommer att hända mycket där.
Sen gjorde du också en jämförelse med inom medicinområdet att använda 3D-modeller och att om man faktiskt vill plocka fram de här arkeologiska föremålen så kan man ha hjälp av modellen. Ja, nu det tänker nu är inte jag konservator så exakt hur man ska göra med exempelvis den här svärdsknappen kan jag inte riktigt avgöra, men jag har sett ett nyhetsinslag där man på hjärtkirurgerna i Lund, de fick utskrift av hjärtat de skulle ge sig in i. Inte, alltså inte bara en bild, för bilder det är vi vana med, utan de fick en delad utskrift de kunde hålla i handen, för de sa att det är överraskningar så det räcker. Vi vill inte ha några onödiga. Så att det var att de rent fysiskt höll det här hjärtat i sina händer och kunde vända och vrida på det och titta på det innan de gav sig in. Och det var en tydligen stor fördel. Och jag tänker att det är ju en fördel för i alla sådana här sammanhang när man ska ge sig in i det okända. Om vi ska avsluta så smått så sa jag ju också att du gör egen konst och ställer ut. Mm. Och då är jag lite nyfiken hur du arbetar med dina egna utställningar, om din roll är enbart konstnären så du står och tittar på när andra hänger och producerar och formger och monterar och sådär. Eller är det Olle som gör allting själv? Ja, jag har ju inte riktigt nått den nivån att det är någon som gör det åt mig, så det är fortfarande jag som gör allting själv där. Sen hade jag väl varit ungefär som att läkare är dåliga patienter, så hade jag ju inte varit så lätt att göra mig ifall någon annan hängde åt mig. Alltså det hade nog varit jobbigt, det tror jag. Jag tänkte att vi skulle släppa in, och nu får ni gärna sätta på kameran om ni har frågor till Olle här. Om det är någon som vill veta mer om någon av alla dessa kompetenser. Annika? Alissa har en fråga också. Jag blev lite nyfiken på, du sa ju att du hade ju personliga kontakter med andra på museer, men har du andra nätverk och så kring, och hur skaffar du dig det som, ja, kompetensutvecklar, hur kompetensutvecklar du dig? Så där direkta nätverk, det vet jag inte om jag har byggt upp på det sättet. Kompetensutveckling, det är YouTube. Jag lärde mig, jag är lite kaxig för det, att jag ganska nyligen lärde mig Illustrator, det här systerprogrammet till Photoshop, som visar sig vara väldigt användbart för mig då. Jag har gjort min första grafik och sånt där. Och då jag tog till och med en bild på det, för då har jag har två datorer på rummet, och det är det Illustrator ena och YouTube den andra, och så det är så där. Och det går ju alldeles utmärkt. Det fanns ju en tid när man gick på kurser och sånt där, men jag vet inte om folk gör det längre, för det är väldigt många kända. Det är mycket, mycket YouTube-instruktioner och sånt där. Det är väldigt användbart. Det. Sen min grundutbildning är ju från, det är ju, jag har ju gått traditionell utbildning. Jag har ju en verktygsmakarutbildning som är alltså en sån riktig grundplåt för att köra maskiner och hantverk och även det här med datorer och 3D-printer och sånt har jag från den utbildningen. Även om den då är för mer än 20 år sedan, så själva tänket redan då så var det väldigt mycket datorstyrda maskiner. Så att jag hade nog inte haft så lätt för det annars. Utan det var bara att jag dammade av lite gamla kunskaper, så gick det faktiskt väldigt bra med både med själva 3D-programmen och själva maskinen. Så det hittade jag in i väldigt snabbt. Ska vi se, Alissa, du hade också en fråga. Ja, hej Olle, vad jätteroligt att höra hur du jobbar med alla olika delar utav utställningsarbete och museiarbete och samlingsarbete. Men jag undrar, du berättade om era taktila utställningar som har varit där 3D-materialet har fått utgöra de här objekten som man kan känna på. Mm. Har det
Har det hänt någon gång att ett 3D-objekt som har skapats för en utställning har kommit in i samlingen och blivit liksom en del, blivit mer än liksom rekvisita och utställningsmaterial? Nej, det kan jag nog inte. Jag har inte gjort någon, eller vi har inte gjort någon direkt utställning baserat på det. Det kommer nog lite grann, men det är framförallt i den pedagogiska verksamheten som vi har haft. Jag tänker på modellerna och sådär. Ja. Nej, det har inte varit någonting sånt ännu, kan jag inte säga. Vi har ju en, just den taktik som jag är alldeles mest nöjd med för tillfället i alla fall, det är att vi har ett litet grishuvud som är väldigt unikt fynd från Uppåkra då i silver, väldigt fint gjort. Kanske en hjälmprydan och sådär, som jag lyckades scanna och sen fick jag skulptera det i 3D och printa ut det så det blev så stort som en riktig galt skulle haft. Alltså en motsvarande som en jakttrofé sätter på väggen. Och den tycker jag är enormt rolig. Så ut ungefär som Pumba i Timon och Pumba, om ni vet de här Disney-figurerna. Det blev med, ja, den är rolig. Den kan man liksom hålla i famnen och verkligen ta på. Och det är något som det tar fram kvaliteter som originalföremål liksom inte, det går inte riktigt att förmedla det på något annat sätt, vill jag påstå. Förutom vi nördar som riktigt har specialstuderat originalföremål. Men för någon som bara ska få ett intryck direkt så är det väldigt kul att kunna förstora saker på det sättet, till exempel. Klockan är faktiskt 9:30 prick, så vi har en minut att avrunda på. Och då vill jag tacka dig så hemskt mycket för att du ställde upp på det här samtalet. Ja, tack själv.